Oh, no. Oh, snicked. I feel far more good. Yeah, no one else. That is good. That is good. Resans första. Nice. Aj, den korrel där. Jävlar vad nice. Fan vad fin. Magnus, visa upp den på kameran. Ah, nice, kom igen. Ah, snyggt. Oh, den är fin. Alright, so well done. It was smaller, I guess. Yes, it was smaller. Jävlar! Fan vad stor! Ja. Ah, fan vad gött.
That's a big one, eh? This is a big fish. Holy moly! Come on, come on. Oh man, oh man. Come on, easy, come on. Look are at we the bring in the other lures? This is seriously big. Oh my god. Nice man. Oh, fan, come on, ni kan vara en stor yellowfin. Alltså det här är ju återkant. Jävla rusning i början alltså. Bra så. Ja, det kan det vara. Men i så fall är den jävligt stor alltså. Vadå för något? Det kan ju också vara en jävligt stor wahoo. Tror du att det är den? Vad sa du? Ja, det är det va? Nice! Nation trout alltså. Det är en annan art. Vilken haj! Ta upp den till ytan så vi får se.
kvar där, Magnus. Vad sa du? Vi tror det är en marlin som är på den långa längst bak. Han följt efter en skitlänge, var uppe en gång och slog. Jävlar! Oh yeah.
Den är stor. Den är riktigt stor. Wow! Åh, feta splash och grejer. Det var sjukt mycket fågel, så såg jag även splash och grejer. Det är antagligen yellowfin tunas.
Where's the nice music, man? Yes. Now we're talking. Brukar folk vara där? Brukar folk vara där? Det är ju på hur man beter sig kanske. Hur små kan du röra? Hur mycket euro? Hur mycket euro? För mig, jag köpte det för, jag tror det var 200 euro. Maybe 150, I can't really remember. Something like that. It's a used one, so it's not brand new. Det är väldigt olika mellan guider där.
is there no discotheque here? Only, not much, right? Only Madagascar have good discotheque? No, yeah, only Cocotier. Okay. The same to you there. Cocotier, okay. It's a good disco with a large booty. Yeah, we have Saturday and Sunday. Okay, Saturday and Sunday. But Madagascar is Monday, Tuesday, Wednesday. In Madagascar? Yeah. Discotheque every day? Every day. Yeah.